Jag satt hemma och var så trött på att höra hennes tjat. Jag blev så arg när jag köper samma jacka som hon. Och jag orkar inte mer på jobbet, jag måste ta ledigt. Hon är ju fan en fotomodell och gör inget annat än att sitta i sin stora svarta soffa på övervåningen. Jag ger henne alla kläder hon vill ha, all vård för sitt långblonda hår, men ändå gnäller hon. Ibland hade det bara varit enklare om hon försvann. En fredags eftermiddag när vi stod och lagade carbonara så blev jag så galen på henne att jag tog den nyinköpta kniven och höjde den mot henne som ett hot för att få tyst på henne. Sedan den dagen har ingen rört den kniven. Det är bara jag och en kille från jobbet som vet att detta har hänt. Killen från jobbet heter Eddie och är vice chef på Volvo. Vi båda blev nominerade till chef när senaste chefen avgick. Som tur var fick jag jobbet och jag tjänar säkert 3 gånger mer. Eddie tog det rätt så hårt, men han har kommit över det nu. Efter jag bråkat med frun så ringde jag Eddie och frågade: kommer du ut och ta en bärs? Självklart, svarade han. Jag tog på mig min vanliga Dolce & Gabbana-kostym, tog nycklarna till Mercedesen och drog till baren. När jag suttit i baren ett par minuter så kom Eddie in i sin vanliga ljusblå halvslitna skjorta. Han har inte råd med sådana kläder som jag, men han ser helt okej ut. Eddie kommer från Turkiet, har mörkt hår, mörk ögonbryn och stora svarta ögon. Han är en väldigt sympatisk person, men kan vara lite annorlunda då och då. Han är inte så öppen. Han satt sig ner bredvid mig, men vi båda var helt tysta. Vi hörde bara musiken och skratten från den lilla spotlight-scenen, medan det stank rök från alla halvfulla personer som satt och rökte i baren. Till slut frågade Eddie: hur är det mellan dig och Jeanette? Jag blev bara så frustrerad när jag hör hennes tjat att hon skulle kunna ta livet av henne, svarade jag. Skil dig, sa Eddie. Hon skulle bara få hälften av min förmögenhet om jag gjorde det. Tyst fortsatte jag, bara hon försvann utan att någon visste om det. Som vice chef ska jag fixa det åt dig. På alla sätt vinner vi, sa han med ett mystiskt leende på läpparna. Han tog på sig sina skinnvantar och gick till dörren i en hastig fart. När han kom till dörren tittade han tillbaka och flinade åt mig. Jag undrade vad Eddie hade för sig. Han hade aldrig uppfört sig på ett sådant här märkligt sätt för sig förut. Men jag var så trött så jag sket helt enkelt i vad Eddie hade för sig. Så jag beställde in en stor stark och stannade kvar i baren ett tag till. När jag druckit upp min öl så begav jag mig från den livfulla baren hemåt mot min egen vilja. När jag körde in med bilen på min gata så var det fullt med människor där och poliser var också där. Jag hoppade ur bilen och sprang in till mitt hus. Jag såg min fru ligga där på golvet, död, med en kniv i nacken. Jag stod stum, chockad, tittade på hur hon låg där. Helt plötsligt så blev jag tagen av en polis som tog mina händer och satte upp dem mot ryggen och sa: du är anhållen för mordet på Jeanette Granstedt. Va? Svarade jag. Jag förstod ingenting. Ja, det är bara dina fingeravtryck som finns på kniven och Jeanette har blivit mördare. Förvirrad följde jag med till polisbilen som skulle direkt till polisstationen. Men precis innan jag satte mig ner i bilen så dök det upp en person i folkmassan. Det var Eddie. Och han viskade tyst i mitt öra: hon är borta nu, precis som du ville. Och du, tack för chefsjobbet.